Hur många tomtar tror du finns i skogen? Jag har inga tomtar. Har du inte sett några tomtar? Nej. Ja, tre tomtar är det vi ska gå och leta efter. Vad sa du? Nu ska vi gå på tomtesmyg. Nu går vi och letar efter tomtar. Var det ingen tomte där? Skrämmer. Gjorde jag? Wow. Oj, ska vi gå här? Där borta. Där borta. Där. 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 Klarar du det? Jag ser ingenting. För att jag lyser dig i ögonen. En tomte. Är det en tomte där uppe? Mamma, du! Hej, hej! God jul på er allihopa! Vem är det jag har? Har du fått en vuxen? Jag har fått en liten klamentin. Vem är det jag har? Åh! Det är fynden bara på. Tack snälla! Har du träffat tomten? Ja! Ja! Tada! Tada! Det är ingen tomte här borta. Var det inte? Nej. Nu är vi offroad och går. Nu går vi inte på stigen längre. Hej. Du har klätt på dig ordentligt, säger jag, för du blåser ute. Hej Ines. Här ska du få. Varsågod. Tack. Tack. Och här får du, Alfons. Varsågod. Tack så mycket och god jul. God jul. Äpplena, mamma. Snabbt, snabbt. Ja, precis. Men Ines, vet du vad? Det där är en sån där julkalender. 1 december får du öppna. Oh. Kommer vi tillbaka? Ja, nu kommer vi tillbaka. Nu har vi gått ett helt varv. Och hittat alla tre tomtar. Kaka, baka, lege, kaka. Kusinnungen, pang, pang. Jag ska inte bara, jag åker mycket. Fastnar det på kaven? Ja, den vill inte gå. Denna! Ja! Vad ska ni göra nu? Tryck. Oj, vad det tar i. Oj, tar i. Oj, vart det en klump bara? Får jag se? Kanske inte vi behöver bara. Vad vill du göra? En gran? Nu har vi kopplat in våra nya stora julstjärna som vi ska ha i fönstret. Men så då har vi som en magisk liten ratt så vi kan ställa in styrkan på ljuset. Har ni hört talas om dimmer? Har ni hört talas om dimmer? Så här ser den ut. Nej, det är alldeles för mörkt. Här är den magiska ratten. Vad fint, Ines! Och från oss alla till er alla en riktigt Det är luren ljud.
Kolla! Ja, jag vill. Men det blir ljusare.